tidningen. Hon avslöjade slutet på en bok som jag hade tänkt att läsa. Jaha, ja, ja. Du, jag hittade din deklaration här ute genom hyllorna. Han har gjort det. Jag har blivit bönhörd. Va? Ja. Jag bad Gud att han skulle hjälpa mig att deklarera och nu har han gjort det. Nu tror jag på honom. Ja, det är i alla fall din handstil. Ja, det är väl mycket möjligt. Men hur förklarar du att du hittade den ute bland hyllorna? När ska den vara inlämnad, tror jag? Ja, jag såg att den skulle varit inne för drygt ett halvår sedan. Det är inte möjligt. Ja, ja, han har väl haft det mycket att stå i, kan jag tänka. Menar du på fullt allvar att Gud har gjort din deklaration? Nej. Och sen knölat in den i en av hyllorna? Nej, det menar jag naturligtvis inte. Nej, det var ju skönt ju. Han kan ju fått hjälp av sin son också. Så du tror verkligen att det existerar en Gud i alla fall? Ja, du, självklart.